Det sker alltid en påverkan på omgivningen när man bygger tunnel. Trots att vi genomfört flera undersökningar och prognoser över bergets utformning innan byggstart vet vi inte alltid hur det ser ut under jord och hur ett berg beter sig när man börjar spränga sig fram i det. Trafikverket får inte göra vilken åverkan som helst på närmiljön. Exempelvis ska det inte vibrera för mycket när vi spränger. Vattenkvaliteten i brunnar och vattendrag ska inte försämras och mängden inläckande grundvatten i tunneln ska begränsas. Under hela byggets gång kontrollerar Trafikverket vilken påverkan vägbygget har i den nära omgivningen. De villkor vi arbetar utifrån är fastlagda i miljödomar och i samråd med länsstyrelse och kommuner. För att följa upp våra arbeten så har vi ett tydligt kontrollprogram där vi konstant mäter inläckande vatten till tunnlarna, vibrationer från sprängningar med mera. De viktigaste åtgärderna för att förebygga påverkan på grundvattennivåer och skador det är att täta området i berget runt tunnlarna. Det här tätningsarbetet är väldigt omfattande och de följer vi upp noga enligt de villkor som Mark- och miljödomstolen beslutat om. Berget är av sämre kvalitet på vissa tunnelsträckor än förväntat och där läcker in för mycket vatten. När vi har sett det så har vi stoppat tunneldrivningen, vi har analyserat läget och tagit fram alternativa tätningsmetoder. När vi sen har startat arbetena igen så har vi gjort det med stor försiktighet med justerade tätningsmetoder för att göra så liten påverkan på omgivningen som möjligt. Enligt kontrollprogrammet så mäter vi sättningar i omgivningen. Då kan vi följa upp påverkan på till exempel tillbyggnader, altaner eller mark omkring byggnader i närområdet. I dialog med våra fastighetsägare så går vi igenom hur fastigheterna har påverkats av våra tunnelarbeten och hur eventuella skador ska åtgärdas eller ersättas. I en miljödom från 2014 styrs det vilken mängd grundvatten som maximalt får läcka in i de cirka 55 km långa bergtunnlarna. På sträckan mellan Lambarfjärden och till gränsen mot Kälvesta har vi testat nya tätningsmetoder och arbetssätt. Vi kan konstatera att det inte räcker när det gäller inläckande vatten i den färdiga tunneln, det vill säga efter byggskedet. Därför planerar vi att söka ändring i miljödomen för att kunna infiltrera mer vatten och på så sätt minska påverkan på grundvatten och skydda närområdet. En åtgärd som vi använder oss av är skyddsinfiltration. Infiltration innebär att man pumpar ner vatten till grundvattenmagasinet för att hjälpa till att hålla grundvattnet på rätt nivå. Syftet med infiltration är att motverka grundvattensänkning. Infiltration är en vanlig skyddsåtgärd när man bygger tunnlar under jord. Trafikverket följer hela tiden upp hur våra arbeten påverkar omgivningen och vi strävar efter att hitta effektiva åtgärder för att skydda närområdet.